Tjena allihopa, Timoto 156 här med en ny video idag. Och jag hade tänkt visa min Canada Goose-jacka som kom för en vecka sedan. Och här ser ni Canada Goose, made in Canada, fabrik av Canada här. Och www.canadagoose.com. Och bara så ni vet, det här är inget samarbete med Canada Goose, så nu vet ni det. Och ja, vi börjar med att jackan kommer i den här påsen. Jättesnygg design på påsen tycker jag. Det är en sån här man öppnar jättesmidigt. Riktigt nice. Men nu, här har vi den. Exhibition Parkan. Det här är då min Canada Goose-jacka. Jag har testat den redan. Riktigt skön. Och ja, dels så är den äkta också. Ja, så ni ska få se att den är äkta här. Och ja, i högra fickan här står det Canada Goose. Det är inget här i. Jag har redan tömt det. Men det som var i den här fickan, eller ja, inte i den här fickan, den var här uppe i kragen. Men det var den här. Som det står Canada Goose, där som ni ser. Och att den tål väldigt kallt. Ni ser fundamental 10-20 minusgrader. Fast jag läste på internet att den här tål minus 49 minusgrader. Och det är kallt. Men ja, ni får se mig när jag har på mig den, så vi hörs snart. Och ja, här har vi då jackan, Canada Goose, jättefin jacka. Men ja, nu ska ni få se mig testa den. Jag har förberett lite här. Här inne i jackan så är den här, Canada Goose, ser ni? Riktigt nice. Och det är storlek large/G, vet jag inte vad jag står för. Och sen, det här är ett midjebälte som jag öppnar här. Så, och så slår man ihop den runt midjan så jackan blir tajtare. Ja. Och sen här nere har vi att den är äkta. Den här klisterlappen här, ser ni den här silvriga? Den här som blänker. Riktigt nice. Men ja, nu får ni se mig sätta på mig jackan. Och så här ser det då ut med luva. Jag hoppas ni hör mig nu, men ja. Så här ser den ut, riktigt nice. Jag är skitnöjd. Jag kan inte knäppa den just nu, men jag gör så här. Jag fuskknäpper. Så där. Så vad tycker ni? Visst är den snygg? Alltså jag gillar den. Dels har jag en sidofickor här, som ni ser. Som man kan stoppa in händerna, alltså så här. På båda. Så här. Och sen här uppe har de till och med fickor. Ni ser här, dragkedjan här. Drar man ner, kan man stoppa in händerna. Och den här fickan är väldigt djup. Och kommer ner till en ännu djupare ficka. Den går ända hit ner. Ser ni härifrån? Till hit. Alltså det är riktigt långt. Nu börjar det bli varmt. Jag är riktigt nöjd med den här Canada Goose-jackan. Och bara så ni vet, det är inget samarbete med Canada Goose, men jag är jättenöjd. Alltså den här jackan, jag är typ kär i den. Kolla här kvaliteten liksom. Den är hur tjock som helst. Och apropå tjocklek. Den väger en del, faktiskt. Sen har vi ju till och med fickor här, som ni ser. Kan man stoppa ner pennor och grejer. Det är nice. Och på en äkta så ska det stå så här. Exhibition, ser ni att ni står, att det står. På en fake skulle ha stått Canada Goose här, bara så ni vet. Men ja, jag är så nöjd över den här jackan. Ja, men ja. Jag ska sätta på mig igen. Ja, hoppas ni blir nöjda med den här videon. Gilla, kommentera och gärna prenumerera på min kanal så jag når 300 prenumeranter innan 2018 slut.